Jag skulle göra ingenting du behöver ta från mig. Nej, men jag tänkte... Nu har jag någon. You're fucked up. Dog en eller? Mm. Hur många tar två? Mm. Jag tror att de är tre till och med. Första mot kroppen eller? En av dem första mot kroppen. Mm. Snyggt. Mm. Är du jätteskadad eller?